Emma Fernis, en av landslagsspelarna som har blivit uttagen i VM-truppen. Du är på plats här så det kanske inte var någon överraskning, men hur tog du beskedet när du fick det? Det är otroligt kul att bli uttagen igen. Jag fick ett telefonsamtal av Sigge och det är såklart det är en dröm som man alltid har drömt om som man var liten. Och få göra det en gång till är ju helt otroligt. Ja, för du gjorde mästerskapsdebut på hemma-EM i fjol. Hur ser du tillbaka på det mästerskapet som slutade med att ni åkte ut i mellanrundan? Det gick väl inte riktigt som vi hoppades på. Vi hoppas ta revansch från förra mästerskapet nu då till VM här. Ja, vad är det du tycker ni har jobbat på och har behövt jobba på för att ta ett steg vidare från resultatet då? Men det är väl framförallt kontinuitet med alla spelare. Vi har blivit bättre på att få ut varandras styrkor i spelet, mer samspelta och så. Så jag tror att det kan gynna oss. Nu går ni in i ett VM här. Hur långt vågar du drömma? Drömma gör man ju alltid och då är det såklart medalj. Men det är en lång väg dit och vi tar en match i taget i gruppspelet och så. Det snackas ju lite om att det är ni och Norge som kanske tillhör favoriterna i gruppspelet. Hur ser du på det? Jag tycker vi hamnar i en bra grupp med många bra lag. Ungern också där. Och så det kan bli tufft, men vi får göra vårt bästa och utgå från varje match. Men 4/8, hamnar ni där? Det tror jag och det hoppas jag. Och sen där så kommer det ju korsas med grupp A som bland annat är Frankrike, Rumänien, Spanien där också väl. Hur ser du på det kommande motståndet? Om vi kommer dit så är ju det också, det är väldigt bra grupper allihopa tycker jag, många bra lag. Så det blir en tuff utmaning i så fall. Så det är bra lag i den gruppen. Vad kan publiken och svenska folket här tror du har för förväntningar på er efter två lite halvbra mästerskap bakom er om man säger så? Det är svårt att säga, men jag antar att de vill att vi går vidare till åttondel. Sen är det svårt att säga faktiskt. Hur mycket pratar man själv i gruppen om tidigare mästerskap och den lite negativa trend ni har varit inne i och hur man vänder på det? Det är klart att jag pratar om det och vi försöker ju utgå från det, bli bättre hela tiden. Så det är, man får ta någonting positivt ur det också och försöka bli ännu bättre och det tror jag att vi kan bli. Vi har landslagstruppen här bakom oss. Är det någon skrällar tycker du i årets trupp? Så som det har sett ut senaste så nej.